2000 years later. Okej, så kör vi nu vid mig vårt mål. Idag tänkte jag spela lite dragspel. Det spelar ett spel på Bully Bumpas hemsida. Maxi. Hej Maxi. Vänta, måste bara få göra plats. Vi ta en stor här. Ska vi lite plats för Maxi. Ska försöka få in honom här. Så. Okej, kör vi här. Ett, två. Okej. Så. Idag ska jag spela lite Bullybumpa. Det är fett kul. Fan kul, okej. Fan vad kul alltså. Okej. Vi kör lite Drakens värld nu. Drakens värld, you know. Vi ska hacka Drakens värld. Och kolla här. Kolla nu. Det här är bäst hack. Nu så här, spela upp. Spola tillbaka. Nu ska vi fucka sönder det spelet, okej? Okay? Framåt. Och jävla bakåt. Så spela upp. Spola tillbaka. Framåt. Så. Bakåt. Fortsätt spela. Spola tillbaka. Framåt. Så det är så här man hackar FBI. Så det här är början. Nej. Vi måste göra coolare hacking. Jag ska göra det. Jag ska. Skriv bara, kom igen Maxi, skriv, kom igen, här kan du, skriv rätta koderna. Stopp, det här är stopp. Nu måste han snabbt. Yes, vi lyckades, vi hackar oss in på Bigger Bob server. Skriv, oj. Vi klarar oss. Så, ja, wow, det var en tutorial på hur man hackar Bigger Bob-spelet. Och så gör du klickar in FBI hacker och så. Nej, vänta. Jag kan länka i beskrivningen. Du går ner i länken i beskrivningen och så trycker du på länken. Sen så skriver du bara tills du kommer in på den här på Bigger Bob server. Det var för videos, sista videon. Hej då.